voy, Julio. På tal om när Svenja, så här, det här är en sann historia ur verkliga livet om en mycket, mycket känd svensk som jag träffade på en resa till Medelhavet då för 10 år sedan. Först när jag introducerade den sången så var det ingen som trodde mig. Men efter senaste årets rubriker så har alla förstått att det är jag som talar sanning och det är mig man ska lyssna på. Inte på Expressen, Aftonbladet, det är mycket långt efter. Så är det Konungens Gård. Yeah.
kan du lita på mig? Det här med amerikanska blev det aldrig något som känt. Och att jag fick pröjsa notan är okej. Men minns du vad du lovade strax innan du försvann?